God morgon! Jag är på väg till garaget. Tidig morgon som vanligt. Klockan är nu 5:45. Så en promenad från Bydalen. Snart framme vid garaget. Fredag då, men den här rätta fredagsfeelingen har inte riktigt infunnits än. Vi får väl se om det kommer någon fredagsfeeling framåt dagen. Men grejen är att jag får inte riktigt göra helg efter idag heller. Utan jag ska jobba imorgon också, så att det blir en kort helg för mig. Det blir bara ledig söndag den här. Kämpa på. Men snart framme vid garage så kommer man hälla i sig lite kaffe. Då kommer man väl igång. Kör igång då vi. God morgon allihopa. Då så, då har jag letat mig ut till Alnön igen. Tredje och sista gången idag. Klockan är snart 1. Och jag ska rulla på in till stan och gå på rast. Och på rasten så ska jag träffa min stora son. Vi ska gå och fika. Jag har inte träffat han på länge nu. Han har varit väg att jobba och varit väg utomlands och så här. Så att jag har inte träffat sen början på januari. Men nu har vi bestämt att vi ska gå och ta en fika på rasten. Om man nu kommer ihåg det. För det är ju bestämt det för några dagar sedan via sms. Och det är inte alltid man kommer ihåg saker. Så vi får se om man kommer ihåg det idag nu då. Kan vara kul att träffas och gå och ta en fika i alla fall. Sen efter rasten så har jag kvar idag så var det Birsta, Nacksta, Birsta med linje 2. Får gå det också. Vi kämpar på i alla fall. Hoppas ni har en bra dag allihopa. Det är som vanligt det är soligt och fint väder. Härligt. Vi kämpar på. Ha det gott allihopa. Syns vi snart igen. Säger vi så. Ha det gott.